Sen har vi lag i Kalmar. Sen har vi lag i Rättvik. Och lag Skellefteå. Och lag Årjäng. Och vi har start om 2 minuter. 2 minuter till start. Ett. Två. Kör. Starten har gått i ponnykampens final. Där framme nummer ett, Gosan 2, som har täten. Följde bakom av nummer 3, X-Man. Sen följer där bakom som tredje nummer 4, Fideli, med som fjärde nummer 2, Hagstads Rocky. Fram som femte nummer 5, Prins Emil. Där bakom nummer 6, Runas Rönna. Längre ner har vi luckan ner till 7, Moltas, 10, Algunnens Euro. Följt av 8, Kumlaby Tabasco och 9, Hidalgo av Jävoruder. Då har samtliga ekipage mindre än ett varv kvar till mål här i finalen. Där framme anförs fältet utav nummer 1, Gosan 2. Det är Rättviks Gosan 2 som leder. Följde bakom av nummer 3, X-Man ifrån Eskilstuna. Följde de här två utav nummer 4, Fideli. Också den representerar Rättvik. Lucka ner till nummer 2, Hagstads Rocky från Årjäng. Samtidigt så ökar duon där framme farten. Det handlar om nummer 3, X-Man, och nummer 1, Gosan 2. Bra nerifrån kön ifrån Kalmar. Nummer 7, Moltas, som är på gång. Är nu uppe som femte, samtidigt som vi har haft ledarskifte där framme när 3, X-Man har tagit över. Längre ner provar även ifrån Kalmar, 10, Algunnens Euro. Men de har en bra bit fram nu när vi ska in i den sista svängen där framme med nummer 3, X-Man. Nelly Gradling ifrån Eskilstuna är framme med klart grepp om det här i nuläget. Med som tvåa nummer 1, Gosan 2. Frågan är om det är någon längre ner som kan ta upp jakten med det bakom som tredje nummer 4, Fideli. Men där framme så är det snarare så att de utökar ledningen nummer 3, X-Man och Nelly Gradling.
Emmy Andersen följer det bakom som tvåa med nummer ett, Gosan 2. Jättelucka ner till nummer 7, Moltas. Galopp hade vi för nummer 10, Algunens Euro. 3 X-man leder här vid upploppets början. Har greppet följt av nummer 1, Gosan 2. Som följer det bakom som tvåa. Nelly Gradling med 3 X-man. Där framme fortfarande med ett klart grepp om det här. Det är dryga 100 meter kvar för nummer 3 X-man. Nummer 1, Gosan 2 gör det bra där bakom som tvåa. Längre ner har även nummer 7, Moltas, arbetat sig upp som tredje. Men just nu greppet för Nelly Gradling ifrån Eskilstuna som har greppet med nummer 3 X-man. Nummer 1, Gosan 2 gör det bra som tvåa. Men där framme så är det klart. 3 X-man! Diskvalificerad nummer 6, Runas Rönna, Linn Malmström. Och då har vi segraren här i vinnarcirkeln och det är Nelly Gradling från Eskilstuna som har vunnit med nummer 3, X-man. Och då ska vi ställa några frågor här till Nelly. Hur lugnt kändes det under loppet? Nej, men det kändes rätt lugnt när han fick ta över ledningen och sen stannade han av lite till slut. Men det kändes rätt klart. Vad trodde du när du åkte ut på banan med hästen idag? Nej, jag kände att han var i bra form, men man kan aldrig vara säker. Nu kör du ponny. Kommer du att satsa hårt på det här i framtiden, är det så det känns? Ja, just nu känns det så. Hur många lopp hade du vunnit innan? Det vet jag inte. Oj, det börjar bli nästan vinsttrött. Nej. Det går aldrig att vinna för mycket, säg. Nej, absolut inte. Hur känns det att tävla i lag så här och göra alla så glada? Är det extra kul då? Ja, absolut. Det är jättekul när man får dela en seger tillsammans med många andra. Det låter helt fantastiskt. Då säger vi grattis till lag Sundbyholm med Eskilstuna. Tack så jättemycket. Segerdefilering får vi av X-man och Nelly Gradling.